So this is the amazing story about some nurses and doctors and caregivers in the hospital region of Gothenburg in Sweden, who were unsatisfied with today's products within urine bag hangers. It gave them some huge problems. And what they did was to innovate together and to develop new solutions together. And they have now ended up with prototypes for a new solution, which is better than what there is on the market today. And they did it by using the lead user method and the user toolkit method, originally invented by MIT professor Eric von Hippel. Really, really good story. I Innovationsslussen arbetar vi med att ta hand om de anställdas kreativitet och deras förslag till lösningar på problem för sin vardag. Det är oftast de människorna som jobbar I vården som också ser har de bästa lösningarna på problemen. Vi fick in två förslag på utveckling av en kateterpåshållare som vi valde som uppstarten på vårt projekt. Problemet som de här sjuksköterskorna ville lösa var att ganska ofta kan påsen ramla av och det kan skada patienten och det kan orsaka ökade kostnader för sjukvården. Efter en kick-off-workshop hittade vi innovativa sjuksköterskor och läkare som ville vara med och delta I utvecklingen av den nya hållaren. Tillsammans med Peter från UsersInnovate genomförde vi en workshop där vi med hjälp av användarverktyg kunde bygga nya lösningar och koncept. Vi skapade också en online-community där våra deltagare kunde gå in och diskutera och innovera online tillsammans. Nästa steg var en lead user-workshop som vi hade med 12 lead users och experter. Vi arbetade fram tre koncept, varav vi idag har slutligen kommit fram till ett koncept som nu idag är ute på test på sjukhus. Jag har jobbat I många år I vården och många med mig har faktiskt upplevt att det har varit besvärligt att placera kateterpåsar på ett säkert sätt I patienternas närhet. Följden kan vara det att påsen ramlar av en bristfällig hållare och landar på golvet eller ligger löst I sängen. Och då finns det risk för att skador hos patienten kan uppstå. Via Innovationsslussen I Västra Götaland och ett lead user-projekt där så har jag haft förmånen att få vara med och gå lite djupare in I problemet. Och där vi med workshops och brainstorming har försökt titta närmare på problemet. Och vi har klippt och klistrat och tejpat och faktiskt till slut kommit fram med en helt ny form av produkt som vi tror ska lösa en del av de problem vi har haft. För att kateterpåsen ska hänga kvar på sin hållare så har vi gjort piggarna längre och med en liten knopp högst upp så att påsen inte glider av. Och sen har vi också satt dit en liten slangklämma som gör att om man drar I slangen så säkrar den ytterligare att påsen hänger kvar på sin hållare. För att hållaren då ska hänga på ett bra sätt på sängen och inte ramla av när man stöter till den så har vi gjort kroken längre och lite inåtböjd. Så att den hänger kvar om man skulle råka stöta till den. Och jag är så glad och stolt över att min kompetens och erfarenhet inom sjukvården tas tillvara på det här sättet och faktiskt kan användas till att göra vården bättre I framtiden. Vi tycker det har varit jättespännande för att vara med och genomföra lead user-projektet och vi är stolta över det vi har åstadkommit. Vi har lärt oss mycket som vi kommer att ha nytta av I våra framtida projekt. This case is an excellent example of a huge paradigm shift in our society in relation to who is innovating and how to innovate. Users, consumers, customers and solvers, they are so willing and interested and capable of innovating and innovating together. And if existing players in the market, the producers, the manufacturers and so on, if they're not really tapping into this user innovation paradigm, then users and customers and consumers, they will innovate by themselves, perhaps even to the extent where they become what we call prosumers. Consumers who become producers.
And this case is an excellent example of this new paradigm.